Hei, og velkommen skal ni vara till ett mycket speciellt avsnitt av Carl Bjørnes jaktruta. Idag så ska vi ut i skogen, för jag har sett att det finns ett ställe som folk har delat ut på Facebook. Och det stället, det är fyllt med sadoväsen och kufiska varelser. Och titta här då, titta här då, jag ska ha med mig då. Ja, det ska jag med mig och jaga med, fast det ska Kalle få bära för. Nå skal jeg slippe på det skiten selv. Så jeg skal gå og vekke han igjen. Klokken er 4:30 på morgenen, så det er dags for han å klive opp. Kliv opp på vatten, Kalle! Vatten, ser du? Kjapp, kjapp! Det er mye å gjøre da. Vi skal ut og jogge, forstår du, ser du? Vi skal ut og jogge. Har du sett en hammerhain som åker flesksylspulka noen gang? Hva? Nei, hva? Nej, det har det inte, men det kanske vi får se om det huset, för dit vi ska idag, där finns det hur mycket jävla mystiska varelser och grejer som helst. Du måste se till att snabbare nu, så du ska packa i ordning massäck och sen så ska du, ja, du måste se till att du hittar dit då. För jag vet inte om man hittar dit, så det är därför jag har brorsan till så att han ska få hitta åt man, så det säger. Vad ska vi, Björn, då? Vi ska ju till Ångernjöte. Men, ta och hitta nu då någon gång, då har vi, fan vad du är sörlig. Ja. Här har vi för fan gått förut, nu har det ju gått fel. Nej! Ja, va? Se till att hitta rätt nu då. Ja. Har du hittat fram oss ungen Göte nu eller? Ja, nej. Nej, jag vet inte, Bjarne. Du får väl se till att halalalal den så vi kommer fram någon gång. Hallå va? Halalalal, vet inte vad det är? Nej. Det är ju skyndare på kebabspråk. Kebabspråk? Ja. Halalalal! Jaha. Vad gör du, Bjarne? Hjälp mig upp nu då någon gång. Jag kan ju få snäppmyror på mig om jag ligger här. Hjälp mig upp då! Ja. Men hittar du någon gång nu då? Jag vet inte, Bjarne. Du vet ju, du måste väl veta vart fan du går. Kalle? Ja? Hittar du tången Göte någon gång eller? Nej. Vad är det där då? Njutånger? Ja. Det är väl för fan inte ången Göte? Du får väl fan, du har väl karta för fan? Hitta när du har rätt någon gång! Ja men, ången Göte finns inte ens på kartan, Björn. Hur ska man kunna hitta dit då? Alltså, man kan inte hitta hit, du förstår, det är jättesvårt, Björn. Kan man inte hitta hit? Nej. Men, alltså... Enligt gammal sägning så säger de att man kan bara komma till Ångernjöte om man har gått vilse eller om man snubblar en viss sinnesstämning. Det är jättesvårt, Bjarne. Om man går vilse, om man snubblar. Är det dum? Du såg väl de där jävlarna på Facebook? De hade ju hittat dit för fan, så det kan man inte vara så jävla svårt det. Men Facebook, det är bara film, det är bara på låtsas, Bjarne. Bara på låtsas? Så du menar att allt som är på film där är på låtsas då, hade du tänkt eller? Ja. Jaha. Kungen, han har jag sett på film. Menar att kungen inte finns på riktigt eller? Nej, ja, nej. Du, jag kan tala om för dig att kungen är lika viktig, han är lika verklig som både Spindelmannen och Teletubbies och den där ungen Göte som jag sett på Facebook. Så ta och hitta dit nu för helvete. Ja men jag ska jag kunna göra det? Ja, jag vet inte, Bjarne. Men då kan vi göra som så här. Om du koncentrerar dig på och försöker hitta till någon ställe som du kan hitta till då, så ska jag se till så att du hittar fel, för då hamnar vi rätt. Jaha. Ja, hur ska du göra det då, Bjarne? Jo, det är skitenkelt, det ser du. Då tar man fram farbrorbatongen så då kan jag få dig att koncentrera dig på annat. Nej! Hitta rätt nu då! Hitta nu då! Hitta rätt nu! Välkommen ska ni vara till att
min jävla brorsa försökte hitta oss till Ångengöten en gång. Men han är ju dum i huvudet och han kan ju inte ens läsa en karta. Sen är det så här att det är ju... Det är han, egentligen så är det ju han som heter Kalle och jag som heter Bjarne. Det är av Karl Bjarne, men jag brukar kalla mig själv för Karl Bjarne för att då är jag egentligen bägge två. För han begriper inte så mycket, hans, han behöver ju inte vara just någon. Ja, Bjarne! Nu, Bjarne, kanske jag kommer rätt, va? Kanske jag kommer rätt, är du dum i huvudet, eller? Känner du igen den där skylten, kanske? Oj då. Jag har lett oss till samma ställe två gånger, din jävla idiot! Tänk dig... Jag kan inte ha någon jävla kort, du är dum i huvudet, fattar du inte det? Jävla idiot! Titta skylten, Bjarne! Ja, men jävlar du! Jag tror att vi är i Ångengöten, Bjarne. Ja, du! Tänk att jag hittar hit och till Ångengöten ändå. Jag säger, fy fan vad jag är bra! Du, ja. det var ju jag som hittade hit, Bjarne. Tysk med det! Tysk! Vi ska dokumentera när ni bara kommer hit. Ta och plocka fram kameran så ska vi filma lite. Ja, nej, för fan framme nu. Nu ska vi ut och jaga kreatur och annat skit. Alltså. Hur blir det? Har du fått ordning på den jävla kameran nu? Ja, nu rullar det, Bjarne. Ja, vad bra. Ja, hej och välkommen ska ni vara till Ångengöte med mig och brorsan här. Ja, det var ju jag som hittade hit som sagt. Fan, försökte jag, men det gick inget bra det. Va? Men nu är vi här. Ja. Och väl här då, i det här mystikomspunna Ångengöte. Här finns det, här kryller av såna där knott och solstyg och såna där sadoväsen. Bjarne, det heter knytt, otyg och sagoväsen, Bjarne heter det. Kalle, Balle, morots hamster. Ja. Jag menar väl vad jag menar, ja. Jag kan väl inte mena vad du menar, för det menar du. Och det jag menar, det är vad jag menar, det. För det är det som är menat att jag ska mena. Fattar du vad jag menar? Nej. Nej, jag kan väl tänka mig det, din jävla hammockskalle. Kom nu ska vi dokumentera vidare här, ser du. Bjarne, kom för att se. Ja, vad är det nu då? Vad tror du det här kan vara då? Ser ut som ett gryt, va? Det, gryt, nej. Det skulle man kunna tro, men det är det inte, säger jag. För att det är de här leopardsnäckorna som brukar liksom, de häcker här under dem. Men de suger fast då med sugmunnen när de har då så här. De pussas in på sten och hänger där då i klasar då. När de skyddar sig för solen, för de är ljuskänsliga. Man skulle nästan kunna tro att de är som vampyrer, vet du. Men nu då, nu är det ju ingen sol framme så att nu är de och poppar popcorn eller något annat roligt. Jag tror ändå att det kan vara mörbjörnsgryt, ja, Bjarne. Mörbjörn? Ja. Nej. Det är inte det som är popcorn-sugfötter som hänger. Kom nu då. Får mig härifrån. Jag har inte tid att stå där. Jaså? Popcorn. Hej och välkommen ska ni vara till Karl Bjarnes jakt på skitfrysta djur. Ja. Bjarne, jag tror att du menar fridlysta djur, inte skitfrysta. Ja, men då blir det ännu enklare att hitta tag i dem, så om de går omkring och lyser frid omkring sig då. Ja. Och det vi börjar med, det är den här trottoarryggade kaktusapan där. Ja. För de brukar skvätta omkring så här år, så det. Och en sån ska jag ha tag i, och en sån är det aldrig någon enda människa som har sett det. Nej. Men hur kan du veta hur en sån ser ut, Bjarne, när ingen har sett dem? Ja, men jag har väl sett dem. Som en inre syn i mitt liksom andra minne. Ja. Andra minne? Ja. Jag får liksom bilder av skogens ander liksom nästan på nätterna när jag sover. Eller ja, skogens ande. Jag egentligen får jag av det en ekorre som heter Eskil. En ekorre? Vadå? Så att du menar så att du har som ett sjätte sinne? Eller vadå? Jag sa ju det. Nej, du sa ju andra minne. Naturen och skogen, det är som en bror till mig. Eller ja, eller
kanske ungefär som att en kusin i alla fall. Ungefär som att man ser en sån på andra sidan gatan. Och så ska man säga hej och då kommer bussen att fara förbi ungefär så. Förstår du vad jag menar? Nej, jag förstår inte hur du menar det, Bjarne. Nähä. Vet du vad indianen är då? Ja. Ja. Då kan man säga som så här. Om jag vore en indian, då skulle jag nog heta han som hör och ser vad naturen vill och få bilder i huvudet av ekorren Eskil och ha en idiot till bror. Är man indian som mig då nästan? Vore jag indian så skulle jag vara en sån där jävla gammal indian med skrynkligt huvud och som sitter och röker mossa och så kan jag... Där kommer bufflarna ligga i det nästa sommar. Och där ramlar björn omkull i diket. Och skulle man gjort ett tv-program om mig då, då skulle jag kunna, då skulle det programmet heta typ Mannen som pratar med skogen. Eskil. Va? Mannen som pratar med ekorren Eskil. Kom här nu då, Kalle. Ja, det är så. Vad fan gör du? Varför sparkar du på mig för? Vad fan var det som sa det där? Kom fram med det! Kom fram och kom fram, jag är för fan framme. Är du blind eller? Det är en jävla äcklig sten med ett äckligt ansikte som pratar! Äckligt ansikte? Ska du säga jävla skäggapa? Vad fan säger du? Vad gör du, Bjarne? Vad skjuter du sten för? Såg du inte det här? Det var ett äckligt jävla ansikte på sten som pratade massa skit och kallade mig för skäggapa. Jag såg ingenting, Bjarne. Jag såg bara att du sköt en sten, ja. Ja, men han pratade för fan. Det var varit alldeles konstigt. Men såg du inte att det var ett ansikte som pratade skit mitt i sten där? Jo. Men det finns ju inga pratande stenar heller. Nej, det gör det egentligen inte, men nu har du lurat in oss i ångengöte. Och här gör de tydligen det. Vad fan skulle du lura hit oss här? Vad fan ska vi här och göra då? Ja, va? Ja, det har du lura hit oss! Nej. Det var ju du för fan som sa att ångengötet, det finns bara på låtsas det. Men ändå är vi här. Ja, men det var ju du som ville hitta och jaga, Bjarne. Jaga på honom då. Eller är du rädd eller? Va? Kalle balle, kukskalle. Kuk. Jag är fan inte rädd. Det är bara det att jag... Nu har jag jagat en stenjävel med ett äckligt jävla ansikte. Så nu tycker jag att vi har jagat klart. Nu tycker jag vi kan gå hem igen, ser du. Hem? Men vi har ju precis kommit hit, Bjarne. Jag vet inte hur man kommer hem, eller? Vadå vet inte? Har du inte läst på det då? Jo, men där står det bara hur man kanske kommer in. Det står ingenting hur man kommer ut eller hem eller... Men som du vet allting då, Bjarne, kan du ju tala om hur man kommer hem härifrån då? Ja, det kan jag väl. Det är inget problem alls, det ser du. Jag behöver bara följa min inomjordiska kompass, jag ser det. Ja. Inomboriska kompass menar du, Bjarne? Inte inomjordiska. Tror att du inte har utomjordisk kompass inombords, Bjarne? Det är kanske UFO:na kommer ta det. B! Vad menar du med B? B står för box. Hej! Hej! Och välkommen ska ni vara till Carl Bjarnes hitta hem-ruta. Ja. Egentligen så är det skitenkelt att hitta hem. Så ja, det är för att, jag menar, alla djuren i skogen. Har de någon karta och kompass kanske? Nej, det har de inte. De hittar ju hem dem av sig själv. Ja. Så att egentligen då är det ju bara att, ja, ta vilket djur som helst och så följa det så kommer man hem. Ja. Ja, som den här lilla myran till exempel. Den där. Ja. Jag filmar på mig den här, ser du. Så, ja. Uh-huh. Han är... Ja, ditåt ska vi gå så kommer vi hem. Va? Men hur kan du veta att myran är på väg åt samma håll som vi bor då, Bjarne? Ja, men vad då känner du inte igen någon där? Va? Det är myran Klas det där. Han. Myran Klas? Ja, som bor i myrstacken bakom kåken våran. Han och jag har känt varandra i flera år. Så vi brukar prata lite med varandra. Ja, nu sa han att går ni ditåt så då kommer vi hem, sa han. Det är bara gåser. Vad då menar du att du kan prata med myror nu också, Bjarne? Nu? Jag har väl fan alltid kunnat prata med myror, ja. Kom nu, nu ska vi hem, ser du. Köp. Kom.
Janne! Janne, kom för att se! Det är jättekonstiga ägg här. Ägg? Ja, de är alldeles runda, titta. Ja, men se på fan du. Det ser som pingisbollar. Ja, nej, det här är ju sån här ratatarottare från Uruguay som har smitit från cirkus, som har lagt den där. Det kan man se här på det här sättet, om man tittar här så ser man... Kast bort det! Kalle, kolla här då Kalle. Här ser man här, träkronorna här då. Ja, de har liksom hoppat av de träna då. De har ju blivit rädda om sig. För att det är ju den där, en sån där... En vadå, Bjarne? Ja, den där Torgny Granströmberg Lundqvist är det ju. Som har gått förbi här. Va, vem är det då? Ja, men vet du inte vem det är? Han är ju... Han är inte alls någon rolig. Han är ju lika jävla rolig som en tårtbit han fyllt med snäppmyror. Jaha. Kalle! Ja? Kom nu, vi ska ju leta efter en uttittningsdel som vi kan, så vi vet åt vilket håll vi ska gå. Vad är det, Bjarne? Vadå? Ja, det var väl en... En jävla helleflundra med hängselbyxor som sprang iväg, gissar jag. Ja, de brukar springa här då, så passas inte de springer kul det. Kom, där har vi en sån där uttittningssten som vi ska titta ut igenom. Men jag tror inte att det är ensamma här, Bjarne. Jag tror fan, det är vi ute i naturen. Ja, men... Det är väl någon jävla fjordsträngad ukulele med modiska morrhår som hoppar omkring här, gissar jag. Men vad fan? Ja, men titta tomten, Bjarne! Ge fan i min uttittningssten, tomtejävel! Men du kan väl inte skjuta tomten, Bjarne? Det kan jag väl, han tog ju min uttittningssten. Ja, men... Du kommer inte få några julklappar över julafton, Bjarne, om du skjuter tomten, eller? Nej, då blir du utan julklappar, då. Ja, men... Vad skulle du säga åt mig att skjuta tomten för, då? Jag har inte sagt det, eller? Jo, men... jag hörde dig. Jag klart och tydligt att du sa det nyss. Skjut tomten där på sten, tyckte jag du sa. Du får väl prata för fan ur skäggen så att man hör vad du säger. Men... Fan, ja, kan... det blir utan julklappar, så är det. Bjarne... Inte ett spår kvar av den jävla tomten. Men sluta böla nu över den jävla tomten. Vad fan har du fått några julklappar ändå? Det har du väl aldrig fått förr? Nej. Ja. Herregud vad man kan se ut över nejderna här. Tyst. Hör du? Nej. Ja. Ja men jag hör det, ser du. Det är ju den där jävla trebenta mofågeln det där, ser du. Som håller på att gnägga på det viset. Man hör det om man lyssnar på måfå. Ja, han ska ju ut och spela schack han nu. Han gör ju den här tiden på veckan. Så där, ja. Då är det bäst vi går till där och håller oss. Där. Går vi där och då, vet du, då kommer vi aldrig hem. Ja, kom. Hopp. Ja, men... Hej! Nu har vi frambringat oss till ett grop här. Ja. Kommer fram till en grop, heter du, Bjarne? Jag sa ju det, din jävla fossilskalle. Frambringat oss till ett grop. Ja. Mm. Ja, nu kan man ju tänka sig som så här då, att varför har det blivit en sån här grop för? Och jag har ju examen i gropforskning. Men jag kan ändå inte riktigt förstå vad det är som har gjort den här gropen. Men jag har ju examen i att gissa, och ja. Och då kan jag gissa mig till så här att ja, så var det med fan. Det är en mordgiraffpapegoja som har gjort den här, så det. Ja, från början så var det här, ja, det var bara mark här, en grop utan grop, så att säga. Ja,
Och sen då så kommer den jävla morkära papegojan och skitförbannad och kastar sönder och river upp rötter och stenar och fågelbon och yttrar och små lämlar och allt bara flyger åt alla jävla håll. Fy fan då! Fy fan! Ja, så var det. Fan vad hemskt! Men varför blev han så arg för Bjarne? Ja, han det är väl en sur jävla kärring hemma i sig som sa åt honom att springa av väg och hämta någon jävla tvättbräda. Ja, och sen är han väl hem och diskar och sen. Ja, fattar man ju att han blir förbannad om det är på det jävla viset. Jaha. Nu gissar jag mig till att vi ska gå härifrån. Sluta filma allting, jag tänkte filma allting. Vi lär väl gå ner och... Jag vet ett annat sätt hur vi kan hitta hem, Kalle. Hur då? Ja, man kan titta på moln. Ser du det molnet där uppe? Det där som ser ut som en galen orm som håller på att jaga in småjäntor som cyklar in i ett gammalt busskjul. Ja, det gör jag, Bjarne. Ser du det? Ja, det molnet, det betyder absolut ingenting det. Men däremot, det molnet bakom som man inte kan se. Det ser du. Det där som jag för övrigt påminner lite grann om dig. Formlöst och ofullständigt. Det talar om åt vilket håll man ska gå, det här åtta. Formlöst. Titta här. Vad tror du det är för någonting? Vad tycker du det ser ut som då? Tycker jag ser ut som en rotvält där, Bjarne. Ja, det kan man tro om inte man begriper bättre då. Va? Men jag som begriper då, kan ju tala om att det här är ju de här små kättingfotade larvbarna i marsipan som är så här stor och luktar vägsalt. Nej. Jo, de bor här de vet du, och så brukar de... Hänger de i lianer här då vet du, så sjunger de och sen går de och ska göra glass. Glass? Ja, de har glassmaskin där nere vet du. Ja. Ni tror att det ljuger, Bjarne. Är du dum i huvudet? Vart har du batongen? Får jag väskan? Du ska få en box. Nej. Batongen! Ja, nej! Kan inte hitta hemåt någon gång nu då? Men jag håller väl på! Jag behöver trött och hungrig här nu. Ja men hungrig? Ja. Det är jag. Du förresten. Jag kom på, jag har ju matsäck och jag är här. Ja, just det. Ja. Ja, vad bra. Ja, bra att du påminner mig om det då. Mm. Ska vi gått med lite mat nu? Ja. Mm. Ja. Kan bara smaka lite, Åge Bjarne. Det här är minne. Va? Det här är minne. Men det är ju jag som har gjort den här, Bjarne. Ja, du har gjort den till mig, ja. Nej. Nej, du har gjort den till mig. Skyll dig själv om inte du gör egna smörgåsar till dig själv, jag dum huvud. Nej, men det var... Mm. Men ja. Jag har också hungrig, Bjarne. Ja, men det skiter jag fullständigt i. Ja, jag ska spara och ha klart det sen, nu ja. Jag kan ju bli hungrig sen, nu jag förstår det så här. Nu måste vi gå igen så vi kommer hem någon. Kom då, kom. Åh. Sköt någonting, Bjarne? Ja, jag sköt en sån där fläff. Fläff. Ja, det är en sån där blandning mellan en garderobsmal och sån där sopkörargubbe som inte har borstat tänderna. Jaha. Det är ju därför, förstår du. Som att de har ju alltid randiga kalsonger, de där. Bjarne, tyst. Hör nu då. Låter som musik, Bjarne. Ja, vad är det? Men du, ta och gå före mig du, för att det är något farligt. Gå och få kika idag. Kom. Kalle. Kolla. Det är den där lilla fula jäveln som sjunger så illa.
Gilde, jeg tycker han sjunger fint, ja, Bjarne. Han sjunger skitfuten, det sa han. Åh, Gilde, vad tror du att det är för någonting, Bjarne? Det är ju en hubbedutte. För de har ju så stort huvud, vet du, så att när de var liten, då fick de bara äta häftmassa. Och så klibbar halsen igen, så är det bara huvud som sväller och växer på dem. Därför är de så jävla ful och sånt jävla stort huvud. Men vad säger du, den lille ful jävel? Ha? Åh gud, åh gud, åh gud, verkligt. Åh gud, hur fan ser jag ut? Va? Hur fan ser jag ut, hur ser jag ut? Har jag fått, jag tror jag har fått hemorrojder hosta hela jävla ansiktet. Åh, hur fan är det, har jag hemorrojder hostan eller? Åh gud, vad är det, Bjarne? Åh, jag kan inte andas heller nu. Jag kan inte andas, Kalle. Jag har inte motgift nu. Motgift? Jag motgift mot det där snuskhuvudet som smalde på mig. Åh, gud vad äckligt. Men här är vi väg då, hämta motgift då. Du behöver inte, kan inte andas. Jag får panik. Gud vad det kliar. Jag tror jag får sån här ballongpest, nu vet du. Det känns för fan som att det skulle växa ut ekollon ur skägget på mig nästan. Fan, kan man hålla på och smälla på det viset som en jävel gjorde? Jag bara, puss. Äckliga jävla grejer det finns i skogen. Jag får panik. Botemedel. Som om jag skulle kunna veta vad som är botemedel till sånt där då. Jag tycker att han måste pilla på allt också, han. Ellers borde han hitta sitt botemedel själv. Han som vet allt. Pissgubbe. Ja, medan Kallen är ute och håller på lite botemedel och motgift mot det här jävla klådan jag fått henne då. Så tänker jag, kan jag passa på här då och visa er lite grejer här i naturen här då. Den här blomman här, det här är ju den mycket skyggsynta och hemlighetsfulla blomman som heter Puppus Pilipluppus. Ja, och på det riktiga lavinska namnet då, på lavinspråk då är det Pilipluppus Puppus och Pupp. Ja, det är mycket pupp på den där. Är det så där i lavinerna där? Ja. Och den här. Den här kan man äta, så den här är jättegod. Då blir man mätt som ett jättetroll på en gång. Men så är det som så här. Han har ju en närbesläktad kusin som bor långt bort. Kanske då, om inte det är den här. Då, för då kan det heta Pupplumpen. Och den är fan livsfarlig. Äter man den, ja, då dör man direkt, så du. Ja. Man dör fort fan som ett jävla badlakan. Ja. Fan, att inte Kalle kan vara här nu då. Han har väl kunnat provsmaka den så jag vet om man vågar äta den eller inte. Kan ni gissa vad det är som har gått förbi här då? Titta vad de har gjort. Det är sånt här. Sobeltandade hästar, förstår ni? Ja, som har haft jävligt bråttom. Så har han gått förbi här och det fanns kajet till en sån där panikslagen piccolo så där. På pyjamas party. Ja? Baskade Bjarne. Ekorn Eskil. Inomjordisk kompass. Jag kan inte tro att han vet allting han. Och så ska jag fixa allt. Jag ska leta det. Gör det. Hitta botemedel. Älgpluttar. Varför skulle det i Bjarne att det här är botemedel? Skulle han säkert tycka om? Fast då får jag ju säkert stryk som vanligt.
titta här då. Titta här. Det är de där förbannade jävla legogirafferna som springer upp stigar här hela jävla tiden. Man får passa sig inte man blir överkörd. Titta här då. Ja men titta. Tror inte på fan. Det är en sån där jävla snäppmyra som har gått omkring och snäppt. Snäpp, snäpp. Och så har han snäppt av dem. Den jävla björnen tror han kan allt och vet allt. Men, var är du som sköt björnen? Tittar man där så är det... Åh... Det är ju sån där jävla tomteträd så är det. Ja. Så hänger tomtarna där då och sen så dör de och är bara skägg kvar av dem. Ja. Tittar man här då så skulle man kunna tro att det här är sån här bastardmossa det här som liksom ja, som växer fritt och hur den vill då. Men det är ju inte egentligen. För det här är ju den här världsberömda kvarködlan där. Som har liksom lagt ut det här som heltäckningsmatta. Han går ju liksom sidlänges han efter uppträdet här. Ja, vad fan ska han gå omkring på någon hård bark för? Han vill väl gå mjukt han då, som alla andra amerikaner och sånt där gör. Skönhet. Halleluja. Han kommer, sockerpullan. Kalle kommer. Ja. Sockerpullan. Halleluja. Vänta på Kalle. Ja. Kalle, där är du ju. Hej, Kalle, här är jag. Hallå. Vänta på Kalle. Hallå, har du hittat någon motgift eller? Kom hit med den då. Fan är du på väg? Här är jag, hallå, hallå. Kalle, kom. Nu kommer du hit, hör du inte vad jag säger åt dig. Nu kommer du hit till mig. Sockerfulla han. Vad fan har du så gått? Kom hit, säger jag. Kom hit, säger jag. Nu på en gång kommer du hit. Kalle, kom. Ja. Nähä, skit dig själv då, gå då, skit i mig bara, skit i mig då, så tar det mig utan dig och jag. Du kan få en chans till, Kalle, kom hit nu! Nu kommer du hit! Hej då. Skit dig själv då, jag kommer vara hemma om en kvart, jag Kalle. Om en kvart är jag hemma, Kalle. Ja. Kan du klara mig utan den där? Jäveln, då tog du åt handen. Du hörde inte på mig. Ja, ja men det, då slipper han där. Håller på och strular och söler och ja, går fel. Nu får jag göra allting själv. Då kommer det ju gå jättebra. Här kan jag filma mina egna filmer. Ja. Ska vi hitta hem så är det... Ja. Ska vi göra... Ja, det här... Här är det hemma. Ja, vänta på Kalle. Halleluja. Sockerbulla. Halleluja. Gott,
Du kissar lite. Ja, kissar. Jag tycker jag ser någon som står där. Jag har hittat någon levande människa här. Hallå, hallå, hallå! Hej! Fan vad bra att man kommer att träffa på folk här. Fan, hur du ser ut då? Gasten, gasten. Gasten. Va? Ja. Gasten. Blixten. Vad fan pratar Gasten. Du om egentligen? Jag tänkte som så här att... Jag har ju kommit vilse, så jag tänkte att du skulle kunna hjälpa mig att hitta hem där. Hur fan kommer jag hem? Ta bort den där säger jag. Ja, nu har jag i alla fall lyckats komma ifrån den där jävla blixtande spökhunden i alla fall. Vad är det för jävla skit som finns i den här skogen egentligen då? Nu vill jag hem och härifrån. Vad fan var det där? Oj, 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 vilket jävla ställe det här är. Titta på den där, får ni se. Se nu. Vet du vad jag tror det? Där brukar det hänga en svettig tandläkare i den där grenen och hänga knäveck. Usch, fy fan! Sen kryper han i en toalettstol och försvinner. Fan, vad hemskt! Det är en som knakar här och... Nej, fy fan, det är läskigt. Nu tror jag att jag går härifrån, ja. Åh, fy fan. Vad jobbigt det är att hålla på. Gå omkring så här. Kusligt vad är det? Det har nog skit överallt. Fan. Nu hör jag någonting. Jag tror det är en sån där... längdskridskolegon som är på väg hitåt kanske. Oj, för fan, jag tycker det är läskigt. Jag vill att Kalle skulle vara med, ja. Kalle! Kalle! Oh, no, no.
Jag vill vara hemma. Jag vill hemma nu. Jag är rädd nu. Hur fan ska jag kunna hitta hem när inte brorsan är här och hjälper mig? Ja. Det är ingen jag som kan hjälpa mig nu. Jag är helt jävla ensam jag. Ja. Kalle! Kalle! Jag har inte ens någon mamma och pappa jag kan ropa efter, för de vet jag fan inte ens vilka det här är. Fan! Någon jävla förfäder borde jag väl kunna ropa efter dem. Fan! Hjälp mig då! Hjälp mig då! Hjälp mig då! Jag behöver all hjälp jag kan få, ja! Hjälp mig! Sitt inte där nu och brunar. Vare sig någon är släkt eller med dig, så finns det väl ingen som vill hjälpa en sån egoistisk liten fan som du är. Vem fan är du då? Ja, jag är Ranvald Rödskägg. Och jag är vikingaröldingar. Och så är jag knud över den här platsen. Eller, jag var, för jag är ju vårdnad nu som du kanske ser då. Ja, men du, om du är så där knugen och är över hela skogen då, ja, kan inte du liksom, då kan väl du hjälpa mig att hitta hem då? Ja, för jag har en brorsa som är en idiot som heter Kalle, och det var han som skulle hitta hem oss, men han har liksom gått och blivit dum i huvudet och gått någon annanstans. Så han får fan hitta själv bäst för han vill, jag skiter i han. Ja. Men så det är bara mig du behöver hjälpa. Vilken jävla liten fjant du är. Du är inte redan för den skogen här. Ta henne med dig nu och hitta tag i den där Kalle. För han är den enda man du har i den skogen. Och han ligger jävligt illa till hur han ska veta. Sen ska ni flocka er härifrån. För att så som du har betett det här, det har gjort skogen mycket vred. Så det finns ingenting som kan skydda er från skogen mycket längre. Jaha, men ja, hur ska jag hitta hem då? Det är din uppgift att hitta tag på släkten din. Och sen får du hitta hem och själv. Men hur då? Ja, du kan väl rådfråga när det går läsk i dag. Se så, sätt fart innan jag ger slut på det här. Jävla fjärd! Hur fan ska jag hitta hem då? Hur fan ska jag hitta Kalle då? Jag vill inte vara här bland de jävla spökande förbannade jävla vikingahuvud som flyger omkring och alldeles gröna synar. Jag vill hem. Men där gör. Titta, jag tror där borta ser ut som en ljusning, den där jävla hus och skit. Kanske jag har kommit till bebyggelsen igen då. Det kan vara roligt. Fullen. Det är dock fullen. Ja. Jag tror ta mig fan att det är Kalle som sitter där. Kalle, är du Kalle? Kalle, är... Det är Kalle som sitter. Kalle! Kalle! Hockeypullan! Kom, se kom! Kalle vill pussas! Kalle, jag vill bara. Och här sitter du, din jävla försvinnande fan! Fattar du inte hur du har känt för mig? Kalle! Kosefluttan! Kalle, vad fan gör du här? Vad jag har letat efter dig? Fan, är du full eller? Vad är det, kosefluttan? Kosefluttan, är du dum i huvudet? Kosefluttan! Vad fan håller du på med? Vad fan? Ensam! Vi måste härifrån nu! Kosefluttan! Vad fan har du... Ja. Är det någon jävel som har bundet fast? Vad fan är det här? Kom till Kalle! Nej, jag har en bundet fast! Vem fan har gjort så här med dig? Åh, titta Kalle, flytta! Vem fan är du då? Är det du din
ikke, Kalle. Du binder ikke fast min Kalle. Jævla byfåne. Fikk du jævla krullhubbe. Kvittna till för det helvete! Vi måste härifrån nu! Ja, nej! Vad gör du? Har du bundit fast mig? Jag vill för fan inte bundit. Det är någon jävla troll som har bundit fast dig som du kallar för gulligplutt. Va? Jag har inte gjort något. Du jävel! Vi måste ta oss härifrån nu! Jaha. Du har gjort skogen förbannad, har jag hört. Har jag? Ja, kom nu då! Bär för helvete! Ta väskan nu så måste vi snabba oss här nu! Björn, jag tror att vi har sprungit ifrån honom nu. Ja, det tror jag också. Nu låter det här ifrån! Ja, jag kommer Björn! Men stanna det för Björn, han kommer ju! Nej, det gör jag. Jag tror vi har sprungit ifrån den där jävla trollkuken. Är du säker på det, Björn? Han tyckte finnas överallt den där. Jo, nej, mitt. Vi kan springa från it. Stig kan från det. Ja, Björn, spring, Björn! Jävlar, det här blir det. Titta, Björn. Nej, om man möter skiten. Vad i fan ska man komma ut från det jävla helvete då? Jag vet inte. Jag vill hem igen, jag hittar hem hos dig då, för fan! Hjälp ut oss härifrån, hur fan kommer jag härifrån? Kommer du ihåg, kom in i Ångenjöte? Va? Ja. Kommer du ihåg att du slog mig i huvudet då, Bjarne? Ja, det kommer jag ihåg. Kanske ska du slå mig i huvudet, se om jag kommer tillbaka till nytt Ånge då. Tror jag, det kan jag väl göra. Det är väl inga problem med. Nej! Är vi tillbaka eller? Nej, vi är kvar i den här jävla Ångenjöten, men fan! Fan, jag kallar! Hur ska vi komma hem då? Nu slår vi två gånger, Björn, då! Nej! Nej, jag kvar här med den jävla Ångenjöten, fan! Vad ska vi göra, Kalle? Kommer vi hem då? Kalle, jag får panik där, den jävla skogjäveln! Men nu, Björn, kanske måste vara arg, Björn! Arg? Ja! Fan, det kommer inte fan inte vara mycket mer argare än vad jag är nu! Jo, jag tror att du måste vara argare än så, Björn! Jaha, hur då menar du? Bjarne, fan vad ful du är, Bjarne! Va? Ja, du är fulaste människan i hela världen, Bjarne! Vad fan säger du? Aj! Åh, titta skylten, Bjarne! Det står en njutånge på den! Ja, men jävlar du! Ja. Tänk att jag har hittat hem hos henne till slut! Ja. Fy fan vad jag var duktig, du! Ja, nu slipper vi den där skogen nu. Nu är det bara för oss att gå hem, så är det, Kalle. Ja. Då går vi hem, så är det. Ja, chapp. Hem. Ja, höjden av oförstående, det är ju brorsan där. Som inte begriper ta med fan nå. Titta, vet du. Han då står och slicker sig på fingrarna han då. När han ska hitta hem. Nu har vi kommit ut ur den här jävla ången, Göte. Nej. Då hittar han inte ens hem till kåken nu. Ta och hitta hem till kåken nu för det helvete. Innan jag bryter knäväcken av det. Ja, jag tror jag går här upp, Bjarne. Ja, vi får hoppas att han har rätt nu då. Bjarne, titta. Bjarne, kom får du se. Nu har jag hittat oss hem. Bjarne. Ja, du, det har jag. Det är väl hemma. Fy fan, Kalle! Ja. Nu har jag gått hem igen. Det var härligt. Ja. Slipper vi skogen alla i sina jävla vederstyrbringar och oväsen som finns där ute, du.
Ja, det var tydelig at vi ikke så noen ufo når Bjarne. Ja, fy faen. Det er det som låter. Det ringer, Bjarne. Det er det. Det ringer fra deg. Från ditt finger. Ja. Men svara då för fan. Det kan kanske vara viktigt. Hallå? Ja? Va? Ska ni? Nu? Jaha. Hej då. De säger att du ska komma hem, Bjarne. Komma hem? Vad fan, jag är redan hemma. Vilka säger det? Vad är det här för vibration? Titta, Bjarne! Tubkikare eller...